The Trunk Monkey, the revolutionary idea you'll only find one place. Suburban Auto Group. Nu är det här är olagligt förstås. Mycket olagligt. Det är ganska fint skakigt så här. Nu upp i 300 här. Ja. Där passerar 336 här nu. Till dig där. Ja, nu vänder han sig om på cykeln. Och gestikulerar dem mot... Är det här vanliga grejer att folk gör såna här saker? Nej, det är inte. Men det har ju blivit en liten kultur där det finns en del som showar på det här viset. Our man drives too fast into the corner, locks up the brakes and goes straight off the cliff. Oh shit! He tumbles once through the air and miraculously lands wheels down 200 feet down the cliff. He walks away completely unhurt. ¶¶